Jag menar så här i skolan förr. Jag pluggar lite. Tänk på bägge punkterna är viktiga. Det ena utesluter inte det andra. Det är inte antingen eller, utan både och. Jo, men om man säger så här. Om man läser på militärskolan så här, då får man lära sig så här, vet du. Det strategiska exemplet handlar om att man ska få ut en Östersjöflotta i Nordatlanten. Och då säger så här, då ligger kanske Danmark mer i vägen för en utpassage. Ja, men alltså du har väg i problemen. Ja, men jag som sagt, Gotland är det ett stort problem jämfört med Stora Bält och Öresund. Ja, Gotland, om du har truppens positionering här, så har du ju skottläge in på stora delar av Sverige. Med rätt prestanda har du ända in i Norge. Du har en oerhörd dominans alltså. Kan inte ryssarna stöd från kasanger om det tar det sig i princip innan krig mot Sverige idag? Ja, men vad är det som gör att ni engagerar i så fall att Gotland inte skulle vara ett problem? Alltså, nej, men jag, vad står jag, det här för förresten? Somliga straffar Gud genast. Jag laddade upp det förra klippet till redigering och då regnade det in 1 miljon kommentarer på Facebook. Det är inget ljud. Nej, det märkte jag. Och jag satt just och beklagade mig efter att ha ringt upp den här som sköter redigeringen då, Marcus. Och sa, fan, jag säger samma sak hela tiden. Och nu ska jag säga samma sak som jag sa förra gången när inte ljudet kom med. Nu ska jag säga det igen. Det är onsdagen den 26 augusti. Och nu jävlar. Fan vad trött jag blir alltså. Nu är det dags för onsdagsmys. Ja, okej. Okay. Det är lite sådär halvtrist. Men i alla fall. Teknikerna kunde inte ens säga vad det var för någonting, utan det bara blev så helt enkelt. Bugg i programmet eller något sånt där kallar de det för. Ja, och i Sverige så är det vad det är. Och det kan ju passa bra då att jag får göra om det här. För det behöver sägas flera gånger, även om det var inte så många som lyssnade förra gången. Det är dramatik på stor skala. Och man får väl ändå säga att det blir inte mycket dummare eller så. Det tror jag inte. Vi konstaterar att det skränas åt alla möjliga håll, precis som vi har sagt att det skulle komma att göra. Det blev mer dramatiska grejer och yvigare och mer falska uppgifter i olika sammanhang. Och medierna är rätt så fel ute, skulle man väl kunna säga, med sin vilseledning. Och ja, vi kan väl säga att herr Wallmark är väl ett värdigt exempel för svensk utrikespolitik, så att säga. Det är väl ingen snack om en som är husse vid det här laget. Annars skulle det vara mycket intressant att se hur han tänker linda sig ur det här. Men det lär han inte klara av, helt enkelt. Och det är många saker som kommer koka ihop till ett, och det kokar till samma ställe hela tiden. Det är en och samma grund i det här. Det är samma mekaniska funktion på det här. Så utvecklingen kan bara gå åt ett håll. Det kan inte bli på något annat sätt. Det här är inte kärnfysik, helt enkelt. Allting bygger på att systemet är skuldmättat. Det här skulle döljas bakom coronakrisen. Och det går åt helvete med det, helt enkelt. Så nu får man helt enkelt försöka laga efter läge från marionettteaterns sida. Det är panik i bordellen, helt säkert. Det är inte det enda horhuset som sitter lite snett till. Det kan man säga att det gör Hillary Clinton också, som gav Ghislaine Maxwells brorsdotter, brorsonen gav honom en framträdande post i den amerikanska utrikesförvaltningen. Det var väl kanske inte så där superseriöst gjort kanske, men det säger någonting om vad det här handlar om. Utrikesdepartementen och underrättelsetjänsterna är intimt sammankopplade, som vi ska komma fram till återigen när vi närmar oss Thulehuset i vanlig ordning. Thule är ett bra ord att komma ihåg. Titta på Thulesällskap
försäkringsbolag i Thule. Man kan titta på isbrytaren Thule till exempel. Kan man också göra. Och kommandören Rodrik Klintbo som var ubåtsofficer. Och använda Wikipedia så kommer man faktiskt kunna dra en del slutsatser också. Hur som haver, de här horhusen är vad de är. Och det kommer att exponeras. Den svenska självbildsrevisionen kommer att bli någonting som inte har skådats i mänsklighetens historia någonsin. Och när det gäller så att säga USA så är man tvungen att städa big time. Här är det inte så mycket att städa utan hela jävla byggnaden måste helt enkelt rivas. Och delar kommer kunna användas, men funktionsmässigt så är det naturligtvis precis som Robert O'Brien säger. Det handlar om det svenska rättssystemet. Och det är helt åt helvete. När Pompeo säger att det är dags att, ja, eller ger uttryck för att det är dags att riva säkerhetsrådet, så finns det förmodligen en anledning, eller sker på goda grunder i vart fall. Och vi ska nog inte bli sådär jätteförvånade om det visar sig att FN har varit korrumperat från dag ett. Här finns det ett exempel på en, ja, vad ska man säga, internrevisionen i FN gav en gång uttryck. Inga-Britta Ahlenius hade synpunkter på Mr. Chance och hur korrumperat FN var. Det är inte det enda som hon som revisor har uttryckt synpunkter på. Hon har uttryckt synpunkter på Stay Behind-rörelsen, och den kommer vi tillbaka till senare i det här klippet. Det är naturligtvis så att det här hänger ihop, alltihop. Och man kan säga att det som Kennedy och Olof Palme hade gemensamt, det var att de tyckte att det kalla kriget verkar vara en onödig kuliss. Och ja, vi kommer vidare i den saken helt enkelt. Och det här har naturligtvis upprätthållits av FN också, så gott det nu går, i form av man har gått med på att Nordkorea, som är en kuliss i det sammanhanget, har spelat en roll, det har gjort och så vidare. Som alla diktatorer alltid gör. Det som är gemensamt för de här diktatorerna, det är alltså inte sällan att de har telefoner, det måste de ha på deras länder också. Och de har en underrättelsetjänst, och den här underrättelsetjänsten är alltså beroende av en telekominfrastruktur. Och den här telekominfrastrukturen, tja, den tillhandahålls av den gamla vanliga parten. Det slår inte så ofta fel helt enkelt. Och när Hans Wallmark sitter och beklagar sig över Lukashenko i Vitryssland eller Belarus då, så ja, han glömmer att ta upp helt enkelt att ABB och Ericsson finns på platsen. Och naturligtvis så är det ju så att de är inte helt dumma i huvudet, människor i allmänhet utomlands. Så, och de som är i statsledningar är mer sällan än andra människor, helt enkelt. Och att Lukashenko skulle vara så dum så att han, ja, om vi ska ta ett annat exempel och koppla till, att han förgiftade oppositionsledaren. Nej, det skulle han inte göra helt enkelt. Han vet att opinionen skulle vända sig mot honom då. Och som jag sagt i några klipp tidigare, så är det ju så här att om man har opinionen med sig, då kan man göra vad som helst. Har man den inte med sig, ja, då är det vad det är. Då kan man inte göra någonting. Och vad är det som händer då? Vad gör den djupa staten för att komma till rätta med den här utvecklingen? Ja, i grunden kan de inte göra särskilt mycket, men det får bli lite smygvarianter helt enkelt. Som att försöka sätta Steve Bannon på det här, ja, insamlingshistorien då, att det har så att säga varit någon form av trolöshet mot huvudman där, eller någon form av förskingringsförfarande. Och ja, det kan man väl säga så här, att det är, som vi sa förra gången, det är någonting som han har räknat ut för länge, länge, länge sedan. Helt säkert. Och den som kommer att exponeras för den saken, det är med ganska stor säkerhet så att Hillary Clinton och Clinton Foundation, de däremot har en del att svara på i de här sammanhangen. Och till den fonden så kan man väl säga så här, det finns en hel del bidragsgivare där som, ja, i någon mån har lite svensk anknytning. Och
Och det här får till följd att här hemma i Sverige så börjar det naturligtvis vissla lite i öronen på folk. Och en av de som visslar särskilt mycket i öronen på, han har med det svenska rättssystemet att göra, tro inget annat, Göran Lamberts alltså. Och där kan man säga så här att det är alltså någon form av portalfigur för svensk juridik, eftersom man har haft landets högsta juridiska ämbete då. Och det är väl kanske lite sådär anmärkningsvärt när en sån figur helt plötsligt byter fot i frågan om mordet på Olof Palme. Och till stöd för det här förändrade ställningstagandet har han alltså en matematisk modell för att bedöma juridiken då. Och det kan man ju säga lite. Det är speciellt helt enkelt. Och ja, vad ska jag säga? Det är, han kommer med tiden få betala för sin moraliska hållning. Det är ingen som glömmer vad han har sagt tidigare. Det är ingen som glömmer kvickrättegången och de här grejerna. Det är ju så, va? Och hur han än har försökt skyla och sopa i de sammanhangen. Och det är ju så att det här kommer tillbaka till Thulehuset. Och det kommer tillbaka till de här grejerna med Robert Maxwell och Hamrobanken. Det är bara så. Och ja, det är samma gäng liksom. Så det finns egentligen inte så mycket att säga. Skandia, som tillhörde Wallenbergsfären, förvärvade det här Thulehuset 63. Och ja, det sitter så att säga ihop alltihopa. Och man har så att säga tvättat ur en massa, ja, så att säga, reliker från den här tiden genom att bygga om det här huset, och man har sålt Skandia till Old Mutual och så här. Och det hjälper inte riktigt. Hur man än har städat, fejat och tvättat, så går inte alla bevisen att ta bort. Det är bara så. Det är för sent. Det här är inte 1600-talet längre. Det är inte Axel Oxenstiernas dagar för Stockholms byråkratin. De sitter på pottan helt enkelt. Så enkelt är det. Och det knaprar in på dem hela tiden. Och de kommer ingen vart. Det blir bara värre och värre och värre. Och så att säga, då blir de här försöken att vilseleda människor, det vill säga, ja, de här kosmetiska ismerna och så vidare, det blir mer påtagligt efterhand. Och det är ju som sagt inte särskilt troligt med, ja, den sovjetiska kommunismen längre, för alla har förstått vad de så att säga instigerande krafterna hörde hemma. Och som sagt, det var Henry Ford som byggde upp Sovjetunionens industrier. Det var ingen annan. Ericsson fanns kvar i Ryssland, precis som ABB. Det är inga hemligheter heller. Och det är klart att det ser lite osnyggt om det här, när det här kommer ut i större skala, eller på större skala nu för tiden. Och det är inte mycket de kan göra åt den saken faktiskt. Och den svenska självbildsrevisionen kommer som sagt att bli avsevärd. Inte mycket att diskutera i den delen. Det blir naturligtvis yvigt värre, precis som vi har sagt att det skulle bli. Det är en isande vind över Belarus, eller Vitryssland då, säger experten på rysk politik. Och ja, den här isande vinden, den här förgiftningen som det äger rum, då, den drar som en kall vind här. Den här förgiftade Navalny träffade alltså Carl Bildt och Chodorkovsky i Ryssland. Och den stålhårda diktaturen tittade på det här på kamera och gjorde ingenting. Visserligen är det ju så att den djupa staten finns i forna Sovjetunionen i Ryssland, absolut. Men så stålhård kan ju ändå inte diktaturen vara i verkligheten, om de inte gör någonting åt den saken. Det är precis som Heinrich Himmler och Hitler. Hitler kände till att Heinrich Himmler via en Hewitt för amerikanska Swedish Match, de förhandlade alltså med familjen Wallenberg om avsättandet av Hitler. Han kände till det, Hitler, han gjorde inget åt saken. Abwehr hade avlyssning på allt det här hela tiden genom de amerikanska bolagen där. Och Heinrich Himmler hade alltså tagit emot pengar av då den här, ja, Charles Hambro då, Hambrobanken som startades av Hambro och Enskilda banken en gång i tiden. Det här är inte liksom någonting som de kan
säga det var inte så eller inte. Det är liksom, ja, vad en trist historia det här. Det verkar inte vara så de har beskrivit riktigt. Hur som helst så gäller ju fortfarande det vi har sagt tidigare, att om man har opinionen med sig kan man förändra allt, om man är inte med sig kan man inte göra någonting. Och det möjligtvis skulle ju man kunna räkna ut i Kreml också, att förgifta Navalny verkar alltså jävligt korkat helt enkelt. Och ja, vad ska man säga, att svenska medier slår mynt av det här i alla fall. Det säger ju kanske en del om, så att säga, vilket utrymme de har för sin problemformulering. Det vill säga inget alls. Det är kort sagt som det är nu. Och ja, det kommer att landa där det ska helt enkelt. Men vägen dit är ju som sagt inte färdiggången än. Det är en bit och det kan bli en hel del dramatik, det ska man inte förneka. När man säger att Ungern i Svenska Dagbladet, då säger man att Ungern borde lära sig av Sverige. Då säger man också att det finns en massa dåliga sätt att göra. Det finns bara en massa dåliga sätt, och det här med självbildsrevisioner, och så finns det ett svenskt sätt då. Och att det bara finns dåliga sätt, det innebär att det svenska sättet är också dåligt. Det är bara det att skillnaden från de här dåliga sätten, så är det svenska sättet, skiljer det sig på något sätt, och det är alltså sämre det handlar om. Det är vad det handlar om. Och när man börjar med att vidgå sådana saker i svenska medier, då vet man vad klockan är slagen. Den är slagen ungefär lika mycket som när Göran Lambertz tar till en matematisk modell för att kunna byta fot angående Palmemordet. Och Palmemordet då i sin tur är ju kopplat till Thulehuset. Och Thulehuset är kopplat till Stay Behind. Stay Behind-rörelsen. Och Stay Behind-rörelsen är en sån sak som Inga-Britta Ahlenius föreslog skulle utredas som orsak då, eller så att säga, som havandes en motivbild för att göra det här. Och när det gäller Olof Palme så gällde väl det att ja, det var hans farfar som startade Thule försäkringsbolag en gång i tiden. Och när det gäller Olof Palme så var han säkert inte så där jättebra från början när det gällde då, ja, till exempel det här med underrättelsetjänsterna med T.D. Palme och ja, och så vidare, IB-affären och de här grejerna, Birger Elmer, och det var nog som det var då helt enkelt. Men det som är i alla fall lite intressant med Lamberts ställningstagande i det här, det är att naturligtvis då innebär det han säger nu, att Lisbeth Palmes vittnesmål är ju fullkomligt värdelöst, helt enkelt. Då har hon antingen varit jävligt förvirrad eller så har hon ljugit hela tiden. Och i det sammanhanget kan man väl ta upp hon faktiskt vittnade mot Christer Pettersson. Det ska man väl kanske inte glömma i den delen. Och ja, när det kommer då tillbaka till den här historien med Thulehuset, så är det ju också så att Stay Behind var en ganska så försvarskopplad verksamhet. Den här försvarskopplade verksamheten tyckte att kalla kriget var någonting som var nödvändigt, om inte annat för sin egen existens. Annars hade ju inte Stay Behind behövts, till exempel. Det kan ju vara en grej. Och om inte annat så hade Olof Palme fram 1981, så måste han i alla fall ha kommit på att det här med ubåten i Gåsefjärden, det kanske var lite konstigt då, då. Det måste han, den stod parkerad på en klippa i Blekinge skärgård där med näsan åt fel håll och var på väg till Ryssland. Han kanske tänkte backa dit hela tiden, de fick upp för den på grundet ändå då. Ja, vad vet jag. Helt enkelt, det var nog vad det var, och det förstod Olof Palme också. Sedermera måste Olof Palme då, så att säga, tyckte att det var tråkigt att åka fast för med det här med ja, Harvard-stipendiet för Mårten Palme. Det måste han ha tyckt var en tråkig historia. Och man kan väl säga så här, att risken att Jan Guillou hittade de där spåren är ganska obefintlig. Man kan säga att amerikanska CIA och svenska skattemyndigheten däremot, de hade nog klart för sig att Jan Guillou skulle hitta det här. Så kan vi nog uttrycka saken utan att vara allt för yviga i den här spekulationen. Men det är nog på ganska goda grunder kan man säga att det är trovärdigt att det är så. Och Olof Palme hade ju naturligtvis ett problem till med ekonomin då. Han visste att det här med, så att säga, bankverksamheten var vad det var, helt enkelt. Och kreditavreglering stod ju för dörren, och sen var bägaren full, helt enkelt.
Så kan man väl säga då. Och detsamma gällde ju naturligtvis för Kennedy, som sa att han skulle så att säga avsluta det kalla kriget. Och ja, avsluta det kalla kriget innebär ju en klart minskad offentlig konsumtion. Och då hade ju så att säga ekonomin gått på näsan direkt. Och om den amerikanska ekonomin hade gått på näsan direkt, då hade resten av världsekonomin gått på näsan direkt. Nu är det skuldmättat i alla fall. Så mycket är bara säkert. Och det blir vad det blir, helt enkelt. Det hjälpte inte med corona. Och därför får man försöka laga efter läge nu inom den djupa staten. Och förklara då hur det kommer sig att ekonomin minskar så mycket som den gör, när det egentligen inte var coronan. Och det är corona som har gjort effekterna så att säga, som den har skapat då. Det är ju egentligen bara opinionsbildningseffekter eller opinionsbildade effekter. För det kalla kriget och coronapandemin, de har ju det gemensamt att atomvapnet hade inte varit värt skit. Och rättare sagt, kalla kriget hade ju inte existerat utan atomvapnet, kärnvapenskräcken så att säga då. Den här terrorbalansen då. Det hade inte varit någonting utan medierna. Då hade ju ingen känt till de här grejerna. Hiroshima och Nagasaki hade varit fullkomligt okända företeelser. Och man kan säga så här att utan medierna så hade de ekonomiska effekterna av coronan överhuvudtaget inte existerat. Så kan man säga. Det är helt säkert. Och oavsett vilka så att säga medicinska eller virologiska aspekter man lägger på det här, den delen är så att säga inte riktigt intressant i det här. Det verkar inte vara så där supermånga som dör av det hur som helst, men ja, vi låter det vara. Det tjafset kan andra hålla på med. Och i samband med det kan vi ju säga så här att de här nämnt det också, att det kommer en massa yvigheter då, till exempel det här med George Soros brorson gift med Chelsea Clinton och alltså sådana här saker som är, ja, det är ju falskt då. Så. Och nu då att Fauci är under något förseglat åtal då. Det kan man ju inte säga är falskt än så länge sådär, men det kommer, som vi sa, det skulle komma en massa sådana här yvigheter som så här vilseledningshistorier. Det är vad det handlar om. Och det är klart att det är, om man ska komma med så att säga, hålla på med upplysning om verkligheten, så är det klart att då är det tacksamt om man får några papperslappar eller etiketter på sig då, där det står då liksom, ja, men han sa ju så här och det var ju inte sant, va? Titta här nu. Så där får man vara lite vaksam eller aktsam vad man egentligen trycker ut för någonting i de här sammanhangen. Men så mycket kan vi konstatera då, att det är samma parter hela tiden inblandade i det här över tid. Det är samma intressestrukturer hela tiden, det är samma bolag, och det är bara att ta bolaget, namnet på det. Och de är inte särskilt många, behöver man inte oroa sig för. Och ta ett land eller ta en gubbe eller vad som helst och se vilka kopplingar som finns. Och det finns alltid att hitta i de här sammanhangen. Det slår aldrig fel, det är alltid samma sak. Vi kan konstatera att en grundlurad befolkning tappar ju inte förtroende. Då gäller det naturligtvis att, när svenska folket gör det här sämst, så då gör de det i alla fall inte bäst. Så enkelt är det. När det kommer det Svenska Dagbladet, ja, då är det illa. Oppositionsledaren i Vitryssland, hon är inte rädd. Hon är i Litauen, utan att vara rädd. Och vi kan utgå ifrån att Lukashenko är inte så dum så han skulle göra något mot henne om hon befann sig i Vitryssland. Så enkelt är det. Han vet det här med opinions. Och när man har med sig och så vidare. Han kan det. Helt säkert. Så är det bara. Men han är en diktator. Och det är folket som är törstigt på demokrati. Och så vidare. Och svenskarna, de gör vad de kan. För att blunda naturligtvis. Och tuggar och tuggar och tuggar och tuggar. Det i sin tur kommer att visa sig vara dåligt. Svenska medier naturligtvis då. Peter Wolodarski. Kommer Donald Trump att hamna i fängelse? Ja, vad fan ska vi säga om det där alltså? Ja, Donald Trump kommer inte hamna i fängelse. Det är faktiskt helt säkert. Och Peter Wolodarski kommer bli ansedd som någon som har betett sig rätt illa över tid. Det är också helt säkert. Och han kommer betraktas som någon som var
väldigt illa passad för att spela den roll han nu spelar. Det är också helt säkert faktiskt. Det finns ingen diskussion ens. Det är i Turkiet så finns det ju en massa olika saker att säga om situationen med Grekland och så vidare. Och där ska man minnas då till exempel att den grekiska hamnen Piraeus är köpt av kineser. Ja, och det är naturligtvis inte Xi Jinping som har köpt den då, utan det är ett företag, ett kinesiskt företag. Det här kinesiska företaget verkar inte för den kinesiska statens bästa eller befolkningen i Kinas bästa. Den verkar för sitt eget vinstmaximeringssyfte och ingenting annat. Det ska man också ha klart för sig. Det är samma sak med hamnen i Israel och de kinesiska ägarna där, eller som presumtiva kinesiska ägarna i alla fall. Om det nu har blivit så eller inte, det verkar lite oklart det där, men oavsett vilket. Så är det hela tiden de här bolagen, och det är alltså inte svårt att ta bolagsnamnet och sen börja rota längs det då. Det är inte ett dugg svårt. Och det är helt öppna uppgifter. Man kan inte hålla på att tro att det här är länder som grälar med varandra på det sättet. Det finns inte på en karta. Här i Sverige har vi ju då det mycket patetiska tillståndet att alla tycker så illa om globalismen. Och då tänker man så här, alla tycker så illa om globalismen då, det är motverkarna, hej och hå. Och så har vi ett gäng politiker då i horhuset där och en marionettteater kort sagt. Ja, och Early Rosenbad-balletten kanske vi ska kalla dem för, som de dansar. Då har vi dem då. Och de säger ingenting om den enda globalistfamiljen som finns i det här landet. De säger inte någonting om det någonsin ens. Inte en stavelse helt enkelt. Hur kommer det sig? Hur kommer det sig? Det är fortfarande ingen som tror att Stefan Löfven bestämmer över Jacob Wallenberg. Nej, ingen tror det. Men ingen säger någonting. Det är ju konstigt. Ja, men som sagt, det kommer nu bli så att folk kommer att få bekänna färg. Fredrik Reinfeldt, han säger att Donald Trump, han kan rasera hela världsordningen. Ja, den här världsordningen, New World Order, den infördes 1946 därefter Bretton Woods. Och det stämmer ju. Och det får vi verkligen hoppas att han gör helt enkelt. Det här är inget lyckat system för många. Noga räknat effekterna av det här systemet om vi ser oss omkring. De effekterna, de innebär att allt färre blir allt rikare på allt fler människors bekostnad. Och det är så där, helt enkelt. Det är så där. Och ja, det gäller ju att gömma det bakom olika, så att säga, opinionsbildningsmässiga kulisser. Det är så. Och det är det vi ser framför oss nu. Hela tiden. Det är Ryssland som ska anfalla Sverige. Naturligtvis. Och därför så måste vi gå man ur hus. Ja, de svenska soldater som finns. De ska ut på Gotland helt enkelt. Då ska de försvara. Ja, det här är bortom löjeväckande. Det kan sätta på ÖB. Herr Bydén. En lädersuspensoar, så kan han göra lite pride-dansande. En pinsam detalj med det här, mitt i allt, ja, alla syrliga sarkasmer, är ju faktiskt det att det här har skaldats om förr på en del kupletter av Carl Gerhard till exempel. Och det kan man väl säga är lite pinsamt, eller extra pinsamt, att om man nu beskrev det här för storleksordningen 70 år sedan eller sådär, att det inte har fäst bättre i den svenska befolkningen. För det är ju ingen skillnad. Det är ju samma bolag, det är fortfarande Bofors och Krupp. Det är bara så. Att man håller på med det här trixet med och Kockums och så, och Krupp och så, det är naturligtvis som vanligt, det är teater. Och ingenting annat, det är fortfarande preferensaktier, det är fortfarande optioner. Det släpps ingen makt till andra. Inte en chans
att det gör. Och har man kontrollen på telekominfrastrukturen och kraftförsörjningen i länderna, finns det ingen anledning, behöver ju inte. Det är bara så. Så enkelt är det. Och frågan är inte längre om man tänker fuska, utan hur man ska hantera det. Anders Lindberg. En själslig gigant. En av de värsta i svensk historia faktiskt. En riktig klippa. Hur ska det gå? Ja, Anders Lindberg. Han kommer följa Peter Wolodarski hand i hand. Det är fantastiskt, det blir en fantastisk syn. Vilka två jättar helt enkelt. Samhällets stöttepelare. De har verkligen upplyst befolkningen till att bli medveten. Ingen snack om saken. Ingen vilseledning där inte. Om de så spelar hjärndöda, eller om de verkligen är det, det kan vi låta vara osagt. Effekten blir exakt densamma. Ingen annan. Ismer och de här förtrollande grejerna, de är helt utkänta. Det finns ingen intellektuell substans kvar i dem whatsoever. Det är enskild nytta som driver de här globalistiska intressena. Det är inte religion, det är inte ideologier, det är ingenting sånt. Det där kan man bara glömma bort, helt enkelt. Och det finns personer och det finns bolag och det är bara att se efter. Det är inte svårare än så. Det är jätteenkelt. Och men det gäller alltså att göra någonting också, titta efter. Och det kan man säga att det svenska folket har misslyckats rätt kapitalt med under ganska lång tid. Att det här sitter ihop, det ser man till exempel på bidragsgivandet till Hillary Clinton Foundation. Den foundation som kommer bli granskad mer än vad Steve Bannon kommer bli. Och påföljderna kommer bli helt annorlunda. Här kan man räkna upp en jättestor skock med organisationer som har bidragit till Clinton Foundation. Och de har en sak gemensamt. De är ganska intimt kopplade till den här svenska globalistfamiljen. Varken mer eller mindre. Det är inte konstigare än så. Helt enkelt. Och det är ingen slump. Inte på minsta vis. Faktiskt. Och det är en hel skock med sådana. Och naturligtvis finns de gamla vanliga inblandade, the usual suspects. Alltså de finns ju där också. Och hur är det då egentligen med Sverige? Är den, ja, så att säga, psykosociala ingenjörskonsten, har den fyllt något syfte? Är det någonting som är tillfälligtvis det här med språkvården med Erik Villander, utbildningsväsendet då med de sådana skolreformer som har varit sedan 1944 i princip? Är det en tillfällighet att utvecklingen har blivit som den blev? Allting har så att säga blivit till det sämre. Är det en tillfällighet? Om man ser det i ljuset av att svensk Fanta innehåller 3 gånger så mycket socker som andra länders Fanta, så kan man ju tänka sig att vad konstigt. Ja. Om man tittar på Vipeholm och experimenten med, så att säga, saktfärdiga, som så att säga var lätt att mäta effekterna på. Mm. Under förespegling att man höll på med studier om tänder. Okej. Kanske det också då, men inte enbart. Definitivt inte enbart. Ja, och så vidare. Det finns en hel del dåliga saker i Sverige som måste upp till ytan. Det var inte på grund av tandstatusen som man höll på med tvångssteriliseringar. Det är helt säkert. Benjamin Netanyahu i Israel, han säger att i Israel så råder ingen demokrati. Det har vi sagt förut också. Och så är det ju naturligtvis. Det råder ingen demokrati. Det är den djupa staten som bestämmer. Så enkelt är det med den saken. Och nu ger sig Benjamin Netanyahu på pressen. Och naturligtvis måste han göra det. Har man opinionen med sig kan man göra vad man vill. Har man inte med sig så kan man inte göra någonting. Och då kan man konstatera följande. Att
då måste ju djupa staten som bestämmer ha opinionen med sig då. Det får vi väl anta. Eller? Och ja, är det någon som på allvar tror att den djupa staten inte kontrollerar opinionsbildningsorganen i Sverige då? Med sin Stockholms byråkrati, Stockholms skola och Stockholms syndrom. Mm. Man kan säga att syndromet kommer som en konsekvens av de två föregående. Faktiskt. Och det kanske man ska tänka lite på. Mer än vad man har gjort tidigare. Vi, ja, sa att det skulle bli mer dramatik naturligtvis. Det, ja, så att säga, det smäller gasledningar i Syrien nu. Och det beror på att det finns, ja, så här kvarvarande entiteter där, och antingen det består av legoknäktar eller motsvarande då, paramilitära delar i alla fall, och som finns säkert ett antal reguljära enheter från USA där också. Men eftersom koordinationen uteblir där nu på ett sätt som det inte var tidigare, så innebär det att de här kommer hitta på saker att göra själva, och då vet man att den här typen av tokigheter kommer att accelerera. Den här frågan om Syrien är det fortfarande en del som frågar om då, och det var egentligen tanken var att det skulle dras så rörledningar från Qatar upp genom Syrien till Europa när Syrienkriget börjar då, så att säga, för europeisk gasförsörjning, för att se till att då inte Europa var beroende av rysk gas då, för då skulle ju Europa och Ryssland närma sig varandra, och det är ju liksom det som själva NATO-doktrinen syftar till att förhindra då. Och ja, det blev ju så också då, som vi sa, det ökar den här typen av tramserier. Det sprängs lite här och där, helt enkelt. Och i USA då, som det kopplar tillbaka till hela tiden, det blir lite bollande det här, men det kommer tillbaka till samma sak. När man så att säga, håller på och nystar i det här, då kommer man djupare och djupare in, eller bakåt i tiden, när saker och ting händer och etableras. Varför skedde det här och på vilka grunder och så vidare då. Och så då både då sekventiellt och parallellt då. Och där kan vi konstatera att Lindsey Graham, han har hittat en massa, eller han har hittat, ja, avklassificerade dokument nu då, och visar att det från FBI:s sida förelåg då en ganska så uppenbar partiskhet till förmån för Clinton, och det är ju inte FBI:s uppgift då, kan man säga. Det är ju inte så det ska gå till, att de används som politiskt bollträ då för att gynna parter, för det är ju så att de här parten då, Clinton i det fallet, det var ju hon som fick de här pengarna av alla de här svenska givarna som är kopplade till ett globalistintresse som är svenskt, helt enkelt. Det är inte svårare än så, det är mycket lätt och ingen kan egentligen missa det. Vi kan se att amerikanska skattemyndigheten utreder Swedbank fortfarande, och svenska medier kontrar med att bonusen kan få böter. Och det är nu inte säkert att amerikanska skattemyndigheten tycker att den enskilda bonusen är någon stor fråga. Sådär. Det är inte så att hon har någon betalningsförmåga som gör att hon kan betala vadå? På sin höjd ett par miljoner kronor. Det är vad hon kan prestera, och det är ju ingenting för skattemyndigheten att sätta arbetskraft på. Det går ju bakåt liksom. Och det finns inget liksom opinionsbildningsvärde i det. Så det är inte aktuellt. Utan det här handlar om vad man ska klå på Swedbank. Och hur hårt man ska gå i den saken. Det är vad det här handlar om. Kort sagt. Och det är naturligtvis så att det här är någonting som de aktar sig väldigt noga för att hamna i. Och man kan säga så här att när advokaten då ifråga utesluter inte att den amerikanska utredningen kan utvidgas. Ja, det är väl amerikanerna kan mycket väl bestämma sig för att gå efter den tidigare vdn Birgit Bonesson. Ja, det vill säga att hon hotas av böter eller åtal även i USA. Ja, då vet man att han sitter i skiten själv alltså. Det är vad det här handlar om. Och ingenting annat. Det är ju lite komiskt där, och
naturligtvis man flaggar på här med olika, så att säga, extrem, alltså det blir mer extremt då hela tiden för att det här ska liksom hålla bort fokus från vad som egentligen är det viktiga i sammanhanget som påverkar människor. Då kommer ju naturligtvis då att, ja, i svenskan då, som är en riktig skitprodukt numera, och det har alltid varit i och för sig, men nu är det värre än någonsin. Och ja, vi kan väl säga så här att, ja, barnmorskans larm, unga pressas till hårt sex. Samtidigt har SVT en programserie som handlar om analfisting, bland annat. Det gäller alltså att få folk att komma bort ifrån sin egen känslonärvaro i nuet till varje pris nu. Det är helt väck. Och hur yvigt det kan bli, det vet vi ju inte. Men man kan säga så här att det blir inte mycket mer oseriöst än så här, i vart fall. Och när det gäller den här, ja, så att säga, sexuella biten, så kan vi väl nöja oss med att säga så här, att den som hela tiden har blivit förlorare på det här spelet, det har varit kvinnorna. Men och man har förstått, i någon mån så har man ju då sagt då det här med sexifieringen, fast det är ju inte från det hållet utifrån och in, utan det borde ju istället vara kvinnorna som, så att säga, tog rollen inifrån och ut istället, och ur ett ärligt perspektiv då, så att säga. Och hade de gjort det ur ett ärligt perspektiv som alla kvinnor kunde identifiera sig med i någon mån, så hade ju den här situationen aldrig kunnat uppstå som vi befinner oss i idag. Det ska man också ha klart för sig. Och vi har det gamla vanliga tjatet om 5G nu. Fortfarande så att det inte är utrett. Vi vet inte vad det är för någonting. Vi vet inte vilka effekter strålningen har. Så mycket vet vi att elektromagnetisk strålning är någonting som påverkar djur som orienterar sig efter jordmagnetismen. Det vet vi ju helt säkert. Men som sagt, det innan vi vet, så ska vi väl inte säga mer än att vi inte vet. Det verkar ju dumt. Och vi kan naturligtvis inte hoppas på att enskilda nyttomaximeringsintressen i den svängen kommer att ge oss några korrekta svar. Så till vidare, det kan vi utgå ifrån. Helt bombis. Vi är naturligtvis jätteglada för att Navalny lever. Det är vi naturligtvis, att kopplar vi tillbaka till Ryssland. Och som sagt, vi tycker ju ändå vore klädsamt av Wallmark och gänget att tagga ner det här en smula. Alltså, det blir ju löjeväckande. Vi skämmer ju ut oss som svenskar på det här viset. Och ja, det är väl vad det är då. Det här är ju någonting som måste komma in nu. Självbildsrevisionen över Sverige, som ett grått åskmoln hänger det över oss. Och många, många, många människor har tigit om vad de har vetat. Det är att samtycka i vad som nu kommer. Tro för all del ingenting annat. Det kommer finnas två sorters människor snart. Det är de som aktivt har försökt upplysa andra människor om vad det här är för någonting, och aktivt försökt skapa en opinion som är kopplad till verkligheten. Och så finns det de andra som har pysslat med inbildning, vilseledning och bedrägeri. Det är vad som finns inom kort. Helt säkert. Det är ju så att de här juridiska systemen är ju liksom vad det är. Och de här vilseledningarna och inbildningarna, de är också vad de är, som vi sa. Det kommer att öka, och det är som sagt svårt att säga om någon i amerikanska högsta domstolen är utsatt för utpressning eller inte. Det vet vi inte, helt enkelt. Och det återstår att se. Men vad som i alla fall är säkert är att de förändringar som kommer måste ske på så vis att de vilar på en rättslig grund värd namnet. Och då är ju, så att säga, det svenska rättssystemet kanske ingen bra, eller inget bra fundament.
i så mått. Det kommer inte att bära till mycket helt enkelt, annat än vad vi har idag, och det är det ingen som är intresserad av i omvärlden, kort sagt. Vi kan konstatera också, det är ett jävla konstaterande som vanligt, att debattartikel i Aftonbladet, det är dags att bevara eller begrava den svenska självgodheten. Då säger man inte vad var det jag sa. Nej. Det är inte läge för det då. Det visste vi redan, så det behöver man inte säga. Då säger man så här istället. Och hur i helvete har den kommit till då? Självgodheten. Ja, vi vet ju att den ska att den är fel. Alltså det är självbildsrevision, det vet ju vi. Så det behöver vi inte säga liksom. Det är ett axiom. Men hur kom vi dit då? Är vi tillbaka här vid det svenska utbildningsväsendet, skolreformerna som Welander gjorde, som alla hand om språkvården? Varför tror vi att vi är en humanitär stormakt när vi säljer vapen till alla konfliktzoner? Benjamin Netanyahu vill inte vara med i förhandlingarna med Förenade Arabemiraten därför, till exempel. Han säger att USA säljer avancerade vapen till Förenade Arabemiraten. Det kan man säga att det finns andra som gör också. Det vet Benjamin Netanyahu. Man vet ju också att det är djupa staten som bestämmer i Israel. Det vet han alldeles bombis. Han vet att israelisk telekominfrastruktur har en kärnteknologi som har ett visst märke. Det vet han också. Det här telefonbolaget Besek köper sin kärnteknologi av någon. Det är Besek som är inblandad i hans muthärva. Man känner helt säkert till de här grejerna. Det är inte så mycket att diskutera helt enkelt. Det är som det är. Och svensken tuggar, tuggar och tuggar. Det här har pågått länge. Ja, en evighet. Sen Stockholmsbyråkratins grundande åtminstone alltså. Och ja, det får vara slut med bröd- och skådespelsindustrin. Det hjälper inte att kontantnalle försöker göra sig till tolk för idrottssverige och ja, lite töntigt säga då att ja, vi måste ju få våra pengar. Det är precis som med kontantupproret och allt annat som kontantnalle har varit inblandad i. Han är Stockholmsbyråkratin inkarnerad och ingenting annat. Man får inte tro det. Man får inte vara så naiv som man tror att Stockholmsbyråkratin företräds av någonting annat än sådana som kontantnalle. Det är bara så alltså. Man är inte chef för Interpol eller hedersordförande för Interpol. Med mindre att man är rätt så duktigt korrumperad. Punkt slut. Naturligtvis spelar han lite snälldum och det hör ju till i de sammanhangen. Det här snälldumma tar sig olika uttryck nu. Det visar sig att i USA så är det massa med folk som har blivit diagnostiserade med corona utan att ha tagit test. Kan man ju säga är lite anmärkningsvärt. Här i Sverige har vi 3700 svenskar som har fått felaktiga svar. Det vill säga att de är diagnostiserade positivt fast det har varit negativt. Och ja, huruvida Fauci är så att säga ställd under något förseglat åtal eller inte, det återstår som sagt att se. Men ja, vi kan ju konstatera att det är opinionsbildning som sker kring det här corona tramset, oaktat hur farlig den är virologiskt då, så att säga. Det sker med ett syfte. Det är klart att många tycker att det här är för jävligt, att det håller på att gå så här dåligt. En av dem, det är Anders Lindberg, som sagt. I en rättvis värld satt Putin i Haag. Nej, Anders. I en rättvis värld så då såg inte Haagdomstolen ut som den gör överhuvudtaget. Och Vladimir Putin, han skulle definitivt inte sitta där hur som helst. Så enkelt är det bara. Anders får som sagt ta ja, sin vapendragare och vapenbroder i det här sammanhanget, Wolodarski, i hand.
Och sedan får de knalla längs livets väg, var det nu bär den. Helt enkelt. Och vi kan ju konstatera att det är ju för jävla konstigt egentligen att en sån som Anders Lindberg då, som ska vara en, vad ska vi säga, socialdemokratins fanbärare då, opinionsbildningsmässigt, ändå låter som han hette Wallmark efter den. Alltså Moderaternas utrikespolitiska talesperson. De håller sig exakt med samma retorik, för fram samma argument. Men ändå tror folk att det spelar jävla stor roll vem man röstar på. Och de enda globalisterna, de vågar ingen tala om. Ja, men det var ju konstigt. Men, det är som sagt, självbildsrevisionen är vad den är. Och ja, Huawei får inte vara kvar i Indien. Och ja, där i Indien så har Ericsson funnits sedan 1903. Det är ju rätt länge, kan man säga. De har inte haft telefoner där innan. Och ja, allting har varit styrt från samma part hela tiden, så att säga. Och ja, det är väl så att det är Ericssons största arbetsgivaransvar i Indien. De har flest antal anställda där, av något land på hela jorden. Och det är väl så att om Indien ska kunna få någon självständighet någon gång, så lär de få expropriera Ericsson, helt enkelt. Det är inte så mycket att be för. Och man kan väl säga att man inte tillåter Huawei längre, betyder alltså att antingen så blir den här globalistfamiljen världshärskare, eller också blir de inte världshärskare, och då är det något annat som står för dörren. Och då är det som sagt inte så mycket annat som står till buds, om man tittar till exempel på Indien, som är ett rätt stort land på jorden, än att Ericsson måste styckas upp, helt enkelt. Och om man undrar då vad Wallmark och de håller på med i de sammanhangen, så är ju de väldigt mycket emot det här, ja, fientliga uppköp och så vidare. Finns en anledning till det. Det kan man säga att de är på goda grunder, för de har också räknat ut vad som kommer. Och ja, här i Sverige gäller det ju att få folk att tro att det är alltså en förestående invasion på gång. Nu kommer ryssen. Och det är, som sagt, det är inte första gången ens. Inte andra, tredje, fjärde. Nej, det är bara vad det är. Och nu ska vi vara snälla. Alla kan refrängen. Vi ska inte tala om Bofors och Krupp. Ja, vi var inte med när som krutet fanns upp. Ja, och tror inte det kan smälla. Nej. Det är ju liksom lite tragiskt ändå att folk kan texten. Men ser inte analogin till verkligheten idag. Det är trist historia, och det är samma globalistfamilj fortfarande, och ingenting annat. Vi kan väl konstatera att Hultqvist är väl ingen klippa riktigt så här i de här sammanhangen. Och ja, vi får väl se vad det här mynnar ut i den närmsta tiden. Det kommer ju bli dramatiska händelser fortsättningsvis, och ännu mer dramatiska än de var tidigare, naturligtvis. Och när Hillary Clinton säger då att om Trump vinner, så ska inte Joe Biden godkänna det i något som helst sammanhang, så säger väl det lite om hennes syn på det här demokratiska systemet. Hennes verkliga syn alltså på det här demokratiska systemet. Och Anders Lindberg, han är ju naturligtvis övertygad om att det är fusk som gäller då, för ifall det visar sig att Trump vinner. Ja, för själva skulle demokraterna aldrig fuska. Nej, okej. Okay. Då vet vi ju det. Al Gore då, han tycker naturligtvis att om Trump, så att säga, motstår det här och säger att det är fusk, då ska han köras ut med militär. Så det är lite olika syn på hur den här demokratitillämpningen ska gå till. Hur som helst ska det gå ut på att demokraterna vinner oavsett vad som händer. Så enkelt är det bara. Och ja, vi ser att vår vice statsminister Isabella Löfven lämnar politiken för familjen. Vi har hört den förut. Margot, som aldrig förlåter, hon har också lämnat. Vi är väl inte så där jävla ledsna för den sakens skull.
Det är inte så att hon slutar hålla på och engagera sig i politiken. Det gjorde hon ju inte. Det var inte så mycket med familjen ändå då, kanske. Men vi kan väl säga så här att det ligger nog i farans riktning att de börjar se om sina egna personliga hus i en större utsträckning. När en dansk underrättelsetjänstchef blir avstängd för att ha då spionerat på danskar utan tillstånd. Då är det som det är. Och att han dessutom har då underlåtit att rapportera spioneri mot Danmark. Det är också vad det är, helt enkelt. Och att det är Ericsson som har kärnteknologin i Danmark, det behöver vi inte säga. Det har de på Grönland också, som är danskt. Att Donald Trump vill köpa Grönland är inte så konstigt. Det går atlantkablar till Trondheim. Det är praktiskt. Från Trondheim går de här kablarna längs E14. E14 är numera ett av de objekt som Sverige ska försvara tillsammans med då Göteborgs hamn och Arlanda, som av en händelse. Så har det minsann inte alltid varit. Den här atlantkabeln och den här fibern då går naturligtvis vidare någonstans, och de går ner till Mälardalen. Kraftförsörjningen från Norrland går också där längs den vägen E14 till stora delar. Det är praktiskt det här. Och vi kan väl säga så här att Danmark har väl inte så mycket att säga till om när det gäller verkligheten egentligen, utan de håller på att försöka ta sig den möjligheten nu, och det är bra. De vet vem som har klappat takten från början. De vet att den som kontrollerar telekominfrastrukturen och kraftförsörjningen kontrollerar väldigt mycket i alla möjliga sammanhang. Och det blir ju inte så bra för Sverige förstås. Och det kommer bara bli sämre. Att Grönland har Ericsson kan vi tillägga, och de flesta förstod det innan ändå, tror jag. När det amerikanska läkemedelsverket säger att det finns inget inflytande av den djupa staten i läkemedelsverket. Nej. Ja, vad ska han säga? Det hade väl sett dumt ut om man hade sagt att det fanns, det skulle man kunna tänka sig. Det hade inte varit så lyckat, nej. Så det får vi förstå att han inte säger. I Sverige är det så att Läkemedelsverket betalas till stora delar av läkemedelsindustrin. Och Läkemedelsverket ska kontrollera läkemedelsbolagen, alltså läkemedelsindustrin. Det är Stockholms byråkratiskt. Big time, helt enkelt. Vi får väl konstatera vidare saker och ting att kinesiska diplomater tycker att Australien får fan rycka upp sig och inte låta den djupa staten och då klä om det som England då bestämma över sin egen politik. Och vad ska man säga? Kina vet väl ungefär vad det handlar om. De har varit koloni länge. Och det är ingen snack om den saken. Regeringen kapar stödprognoserna. Och vadå? Den gick inte hem, den här coronateatern. Det går inte att skylla det ekonomiska haveriet på det här. Det är för många som fattar för mycket. Man får tagga ner det här. Så nu kommer det nedskärningar istället. Kontantnalle, idrotten är en. Man lägger ner tidningstillverkningen i Sundsvall, eller så tidningspappret på Ortviken lägger man ner, och det är väl i sin tur då för att komma åt fackföreningarna, helt enkelt. Det är väl inte så mycket annat att be för. Fackföreningarna får helt enkelt kamma till sig nu, och det är ju inget svagt fack då. Det här med träfacket och gruvfacket är ingen liten svag grej, utan det är en traditionellt stark grej. Det här Saltsjöbadsavtalet som var en gång, vi har naturligtvis ingen som hade kommit till överhuvudtaget om det inte var meningen från Investors sida.
Det är inte svårare än så. Magdalena Andersson låter värre än någonsin i de här sammanhangen. Det är helt enkelt tragiskt. Med det får vi väl ta den här andra sändningen för vad den är. Och som sagt, vi är djupt tacksamma för era bidrag och gåvor på Swish och på Patreon. Och vi är djupt tacksamma för att ni följer YouTube-kanalen och att ni ber era vänner prenumerera på densamma. Och att ni följer fördjupningar på karlnorberg.se. Och ja, med det så får vi väl invänta fredag nu. Nu är klockan mycket, så nu är det bråttom att få upp den här. Okej, trevlig helg, höll jag på att säga, men trevlig kväll i alla fall.